Hallå och ja, välkommen till en serie som jag ska kalla för Let's Try. Och vad innebär det? Jo, Let's Play ser jag lite mer som, hur ska man säga, Let's Play, alltså jag spelade och klarade ut det. Men på Let's Try kommer jag spela sådana spel som jag aldrig har klarat förut, men försöker ta mig till målet ändå. Och hur länge har jag försökt på mig? Det blir lite mer challenge kan man säga. Det blir tills game over och jag får inte använda save state. Så det första blir Gunsmoke. Det är ett spel till Nintendo, of course. Jag gillar Nintendo. Där man är typ en cowboy eller något sådär. Så kommer man runt så här och skjuter. Ni kanske tycker det här spelet ser otroligt tråkigt ut, men det här är ett rätt kul spel faktiskt. Inte så mycket att göra, bara kanske bara gå runt så här och skjuta dem och ni kan tycka att kulorna går ju så långsamt och så det där borde väl vara väldigt lätt. Det kan vara svårt, mycket svårt sen. Och musiken är bara härlig. Ja, ni hörde musiken där. Så detta är väldigt roligt tycker jag. Och här kan man då köpa vapen. Och jag har inte just nu pengar till det. Och varför hon försvann, det har jag ingen aning om. Jag kanske blev så sur så jag sköt ihjäl honom. Men ja, inte så mycket att säga mer om det här spelet. Ni ser att det kommer lite personer med nu. Ja, nu ligger vi. Ah! Där. Och så får man mitt liv och så. Så får man bara om där man dog. Men jag tycker det är ganska svårt spel. Och jag tror det är knapparna inte funkar egentligen. Oj, hjälp! Bakhåll! Ah, smash slow down! Snälla! Nu måste jag ha ihjäl han här. Vad heter det? Nej, men! Oh! Oh! Nu kommer en massa. Man får bara försöka rensa de som kommer. Här, precis här vid skärmen. Nu kommer det ganska få tycker jag. Ah, skit, jag såg inte dem. Ah, kom igen. Okej. Okay. Det här kommer nog inte bli en så lång Let's Try precis, men den var farlig då. Oh, bomb. Pengarna där. Jag älskar musiken i detta, alltså det här är otroligt grymt bra spel. Och pengar. Ah, den har ner. Där. Ta pengarna. Ska vi se. Ja. Men vi får se hur ofta jag gör den här serien. För jag har ju fortfarande Minecraft och jag kommer ju fortfarande hålla på med Let's Plays. Det
Jag måste bara... den var grymt bra att använda. Jag bara offrar lite sköldar man har. I alla fall, jag kommer fortfarande göra Let's Plays. Då måste jag bara hitta... Ja, tack! Kan jag köpa... Ja, det kan jag. Vad kan man bara... Jag ska bara fundera. Ah, okej! Okay. Kan jag inte byta den bara för att... Bara för att jag inte har någon skott eller? Men nu då? Nej, det måste väl vara något. Tryck på fel knappar! Skit! Ja, i alla fall, jag sa... Jag gör det här till Game Over. Så... Tack så mycket för att ni har kollat. Prenumerera, likea, kommentera och nästa spel blir Top Gun till Nintendo. Hejdå!